Rätteskummerskylten. Där är vi där. Oj, det är 310 Oskar Andersson tar en överlägsen start. Det går. Sofia och Sebastian. Sofia mot tungan på. Strängen sig före. Titta på Oskar Andersson. Han har redan blivit åt sig 20 meter. På Sofia Lundgren, Sebastian Nilsson. Fältet avslutas med Oskar Ågren. Ja, ingen går in i alternativspåret och där har vi skuggning om andra platsen. Jag tycker att de håller emot bra. Sebastian Oskar Nilsson på. Det är lite för brett. Oskar Andersson verkar ha problem med bilen. Där stannar han och det innebär att Sofia Lundberg går upp i ledningen. Släppföljd av Oskar Ågren. Vi ser att de går in och tar alternativet här. Någon måste väl göra det nu. Ja. Oj. Man får inte ha för bråttom in i alternativet och förlorar man massor med meter. Ja, Sofia Lundberg. Det är bra. Oskar Ågren. Knappa in försprånget. Nu har han blivit körfälld. Och det kan mycket väl vara så att han befinner sig i ledningen då de andra får sig in på alternativet. Vi ser hur Sofia klarar det. Hon går runt kurvan. Det ser bra ut. Har vi lugnt. Sen gäller att ta det väldigt lugnt in på alternativet här. Det gör hon också. Styr in. Ja, planar ut lite grann. Och det innebär ju att Oskar Ågren kommer att vinna första litet. Sofia Lundberg som tvåa. Sebastian Nilsson.